hon slår, nu är det dags. All bekymmer försvinner strax. Bästa båt för kropp och själ. 4 veckor i träpanel. Vedingo värmer lika bra som tango med Arja Saijonmaa. 1, 2, 3 sauna. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Vi ska vara bastu, hångorna på, släppa stress idag. Bastubröder är vi som glöder, 100 grader noja. Bara bastu, hejta på så svett in bara yr. Oh, oh, oh. Bara bastu, jo. Sauna. Ja, just ja.